Vi har varit inne på det här på olika sätt under kvällen, att friluftslivet har spelat en för vissa oväntat stor roll under det senaste året. Någon som kanske inte var lika förvånad är Lars Lundsson Ström som är generalsekreterare för Friluftsfrämjandet. Nu kollar vi, Lars, är du med oss redan nu? Jag är med här. Ja, men gud vilken tur. Hej Kajsa, hej. Hej, och du sitter ute vid, vid en vacker sjö den här fredagskvällen också. Vad härligt. Ja, det är helt underbart här. Hur har det dryga året sett ut för Friluftsfrämjandet egentligen? Nej, men alltså, det har ju varit ett väldigt, väldigt speciellt år. Och vi visste ju sedan tidigare att intresset för friluftsliv var stort. Men nu har det ju fullständigt exploderat. Långt mer än vad vi hade trott och förväntat oss faktiskt. Så att det finns också faktiskt fördelar med den här hemska pandemin. På vilket sätt har det påverkat verksamheten skulle du säga? Alltså, vi har ju jobbat inom friluftsfrämjandet med folkhälsa, livsglädje och respekt för naturen i snart 130 år. Och vi förstod att vi väldigt snabbt skulle kunna bidra med det vi kan, nämligen friluftsliv, och att det skulle bli väldigt viktigt. Men att det skulle bli så viktigt som det faktiskt blev med facit i handen, det kunde vi inte alls förvänta oss faktiskt. Men det har gett en skjuts till friluftslivet trots allt det jobbiga och hemska som pandemin har inneburit. Mm. Vad innebär det här för framtiden då skulle du säga? Alltså, vi har ju upplevt att efterfrågan på våra verksamheter är väldigt, väldigt stor. Och vi måste fortsätta att möta den här efterfrågan och behovet av friluftsliv och hälsa och vara ute tillsammans. Vi tror att det här är här för att stanna, det här ökade intresset, ytterligare ökade intresset. Så vi behöver jobba med några tydliga saker. Vi behöver dubbla antalet ideella ledare på 10 år. För det är våra ledare som är verksamheten. Vi behöver också arbeta stenhårt för utomhuspedagogik i förskolan och skolan. Så att alla barn om 10 år ska ha chansen att träffa friluftsfrämjandet i utomhuspedagogik. Och så måste vi öka våra insatser för att inspirera allmänheten till mer friluftsliv och också dela vår kunskap och respekt för naturen. Vi har ett jätteviktigt uppdrag och ambitiösa planer vill jag säga. Men vi har också väldigt goda förutsättningar för att klara av det här. Du nämner förskola och skola. Varför är det en viktig plattform för friluftslivet? Jag tror att många delar den synen som vi har, men vi ser skolan och förskolan som väldigt, väldigt viktig. Det är så vi kan nå ut till barn i alla delar av landet och tvärs socioekonomi och egna förutsättningar och bakgrund och så. Och vi vet dessutom att utomhuspedagogik är bra, både för hälsan men också faktiskt för lärandet. Det är ett perfekt sätt att också lära sig teoretiska ämnen. Mm. Du nämner också att nå ut med inspiration till allmänheten. Varför är det viktigt? Ja, där ser vi ju att vi vill inspirera till friluftsliv eftersom vi tycker att det är kul och för att man mår bra av det. Och sen vill vi passa på också och dela vår kunskap så att alla vi som är ute i naturen och också nya grupper som kommer ut i naturen vet hur vi ska bete oss. Så att friluftslivet blir säkert men också att det inte sliter på naturen. För det har vi ändå sett lite grann genom pandemin att det ökade intresset och att det kommer ut nya grupper i naturen. Det har lett till lite slitage och trängsel och nedskräpning och sånt. Och där ser vi att våran del att inspirera och dela vår kunskap är otroligt viktig faktiskt för att fler ska kunna vara ute på ett hållbart sätt. Mm, mm. Du, Lars Lundström, vi ska kolla på en kort film som du har spelat in här nyligen. Okej. Okay. Så här ligger det till. Intresset för friluftsliv är enormt. Enormt. Och som Sveriges största friluftsorganisation har vi idag inte möjlighet att utvecklas i takt med den växande efterfrågan. Ett angenämt problem, men ett faktiskt problem. Vi måste utbilda mer än 1000 ideella ledare årligen de kommande 10 åren. Vi måste bli bättre på mångfald och inkludering, bättre på digitalisering. Ta fram ännu mer material för utomhuspedagogik i förskolor och skolor. Sprida ännu mer information och inspiration till allmänheten. Friluftsfrämjandet bedriver verksamhet med fokus på kvalitet. Och det har vi alltid gjort och ska alltid göra. Men kvalitet är ganska dyrt och därav den här filmen. Vi behöver helt enkelt mer pengar.
Inte för att pengar är vårt mål, men pengar är medel för att utveckla vår viktiga verksamhet. Så min förhoppning är att du som jobbar på ett företag eller är en filantrop vill samarbeta med oss. Att ni tillsammans med oss på Friluftsfrämjandet vill ta er an ett av våra strategiska mål eller ett projekt och stötta det ekonomiskt över de kommande åren. Vi har tagit på oss uppdraget att bidra till ökad folkhälsa, livsglädje och respekt för naturen genom friluftsliv. Med vår stora ideella kraft tacklar vi några av vår tids största samhällsutmaningar. Exempelvis stillasittande, segregation, miljöförstöring och bristande respekt för demokratin. Det är vårt bidrag till ett ännu bättre samhälle. Vill du vara med? Lars Lundström, generalsekreterare för Friluftsfrämjandet. Du är verkligen ute med hoven i den här filmen. Behövs det verkligen? Men så är det ju. Vi är ute med hoven. Men det är inte utan anledning faktiskt. Vi behöver möta den här efterfrågan som jag nämnde. Och också samhällets behov av oss och vår verksamhet. Och vi vill utvecklas och vi vill vara med och bidra. Men verksamhet med hög kvalitet, det kostar pengar. Och vi inser dessutom att vi varken kan eller vill göra det här själva, utan vi vill verkligen samarbeta och partnerskap är superviktigt för oss. Och därför så är vi ute lite med hoven. Mm-hmm. Friluftsrummet är ju en ideell organisation, många tusen ideella ledare. Vad behöver man pengar till egentligen i en sån organisation? Ja, men, kvalitativ verksamhet som sagt. Men det viktigaste för oss att investera i, det är att rekrytera, utbilda och välkomna fler ideella ledare så att vi kan dubbla antalet ledare, ambitiöst men inte omöjligt. Och också att ge dem förutsättningar för att kunna bedriva verksamhet på ett bra sätt. Och så vill vi såklart nå ut till fler barn och fler pedagoger i förskolan och skolan. Och det där kostar pengar. Och som alla organisationer, så ett annat exempel, så är det så att vi behöver också fortsätta jobba med vår digitalisering. Och Studio Friluftsliv här ikväll är ett exempel på det. Och det är några exempel på att det kostar pengar. Vi behöver pengar. Pengar är inte vårt mål, men det är viktiga, viktiga medel för att vi ska kunna utföra vårt uppdrag. Mm. Vad skulle du säga är Friluftsfrämjandets viktigaste uppgifterna i den närmsta framtiden? Jag menar, så jag sammanfattar gärna det med vårt enda mål eller vår mission. Att vi har ju tagit på oss uppdraget att verka för folkhälsa, livsglädje och respekt för naturen. Och det innebär ju exempelvis att fler barn ska få möta skogsmulle och att kunna erbjuda verksamhet till dem som inte kanske är så vana vid friluftslivet. För att de inte har rätt förutsättningar kanske, eller tradition, eller för att man har växt upp i ett annat land. Och så vill vi också ge fler seniorer i samhället en chans att komma ut och vara tillsammans med andra i naturen. Så att det är några exempel, men folkhälsa, livsglädje och respekt för naturen, det är det som är vårt uppdrag och det är det vi brinner för och lever för på Friluftsfrämjandet egentligen. Och det är en enormt spännande framtid vi har framför oss nu och vi vill vara med samhället och bidra till samhället på en resa mot ett hållbart samhälle. Tack så hemskt mycket Lars Lundström, generalsekreterare för Friluftsfrämjandet.